Såg du han grepp under? Jag tror han släppte direkt. Fredrik! Bravo Fredrik! Attack Fredrik! Attack nu! Attack! In efter! Bra, en till! En till, framåt bakåt! Bra Fredrik! Jobba det! Där! Ta honom! Vaktiv hela tiden! Vart står jag? Vaktiv! Fortsätt! Där kommer! Det är bra det! Tack! Fast hållning där! Då ja! Gå ut! Fortsätt att kämpa! Ja! Såja! Han är lite paketa. Fortsätt! Kom igen! Jobba på! Hela tiden! Aktiv! Kom igen! Fortsätt! Huvud! Kom igen! Det är lura. Det är inte gjort. Och 5 sekunder. Det är bra. Lugnt. 16 sekunder. 16 bara. Det är bra det! Kör! Gå honom! Pröva! Fredde, pröva! Pröva, kom igen! Säkert det Victor, det är bra! Tack! Fredde, attack! Attack, Fredde! Bra.